lage titta på jävla påstofa. Det är fan poppis och grejer. Ja, vad fan då nu? Skrota vi på när du köper fan en påstofa. Köra fas 2 med en massa jävla luder. Jag har ju bara sprit men hoppas att det duger. Möttad jävla bil, det är så vi vill ha det. 20 röda poppis är en standard i fasen. Glider runt staden, alla tittar på oss. Spelar norsk musik och alla rivar loss. Stereo underbart och det brukar bli så. Men det stängs fort när man ser farbror blå. Jävla fas 2. Vi rejlar och vi super. Luder. Jag har ju bara sprit men hoppas att det duger. Möttad jävla bil, det är så vi vill ha det. 20 röda poppis är en standard i fasen. Glider runt staden, alla tittar på oss. Spelar norsk musik och alla rivar loss. Stereo underbart och det brukar bli så. Men det stängs fort när man ser farbror blå.